Vi ska köra telepati här. Det här är en... Skratta inte det här. Det här är en övning. Jag har skrivit ner 5 siffror från 1 till 9. Så ska min kompis här skriva ner på papper samma siffror som jag tittar på. Ska jag föra över till henne. Nu börjar jag. Här är siffrorna. Jag kan filma om du vill. Där, så. Nu blandar jag. Du vet inte vilken ordning. Skriver ner då? Men vänta, jag har inte börjat. Jag får inte skriva än. Jag kan ju filma siffrorna här samtidigt. Okej. Har du skrivit ner? Vad har du skrivit för något? 4. Oj, jävlar, visste du det? Okej, skitsamma. Ja, nej, jag får inte säga på det sen. Skitsamma. Då kommer nästa. Det är tydligt. Wow. Nästa. Har du skrivit? Jag känner det. Nästa. Då kommer sista. Koncentrera dig. 4, 6, 2, 8, 5. Hur fan visste du det? Jag bara kände det. Va? Ja, bara sådär. Men det måste vara telepati eller någonting. Det är helt sjukt. Du är helt sjuk.